Ett. Två. Kör. De är iväg. Perfekt plankträff 1, Miss Silver. Där bakom följer nummer 2, Queen Rock. Det har varit galopp för 12, Beauty Wind. Där bakom följer också nummer 3, Santi Griff, som första häst i andra spår. Tredje invändigt, nummer 9, Welk, har på sin utsida. Nummer 7, Yes Elisabeth. Var galopp för nummer 13, Heaven Boko, en bit ner i kön. Vi har där i fjärde... Diskvalificerad nummer 13, Heaven Boko, Andreas Lövdahl. Vi har i det fjärde paret invändigt nummer 10, Galant Sisu, har på sin utsida. Nummer 6, Saga Dock, 500 meter. Dit kommer vi. 1, Miss Silver öppnar halvarvet på tiden 1.15,8. Vi har där i ett andra spår en bit ner nummer 11, Orlando, skuggas av nummer 15, Activated. Där finns också avslutningsvis en bra sikt över de övriga 14, Unique Juni. Med nu 1400 meter till linjen, Miss Silver leder. Då är galopp för nummer 7, Yes Elisabeth. Då har vi i det andra paret utvändigt 6, Saga Dock, när vi nu kommer upp till passering 1000 meter. Miss Silver och Gustav Johansson kommer dit, öppnar varvet på 13,4. På utsidan en frisk 3, Santigriff, i rygg på ledaren finns nummer 2, Queen Rock. Där har vi 6, Saga Dock, perfekt placerad i tredje paret utvändigt 11, Orlando, ännu bättre på det 15, Activated. Vi har där också 14, Unique Juni. Vi har tredje invändigt med 9, Welk. Där finns också nummer 10, Galant Sisu. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan, 1, Miss Silver leder, ökar tempot där framme. 3, Santigriff på utsidan, 2, Queen Rock är där bakom. Då provar de i tredje spår. Det är först och främst nummer 11, Orlando, som tar initiativet, drar med sig 15, Activated, med i draget också Unique Juni. 1500 meter avverkades på 13,1. När vi nu går in i slutsvängen, leder gör 1, Miss Silver. Då kommer snabbt långt ut i banan, provar 14, Unique Juni. Vi har Activated. Där finns också 11, Orlando. När vi nu har dem, du galopperar ledande 1, Miss Silver. Vi har då grepp för nummer 3, Santigriff, invändigt, och 2, Queen Rock. In mot upploppet kommer vi nu, Santigriff, Queen Rock på insidan. Vi har dem långt ut i banan. Här kommer med stora steg nummer 15, Activated. Activated, Santigriff, det är stenhårt här in mot mål. Magnus har ljuset, take a triple om V7, 15, Activated. Ja, vi vänder oss där så att vi ser, så att de ser dig. Vad var det du sa nu? Kommer inte ihåg. Vad sa jag? För jäkla fin. Ja, nej, men hon var jättefin, och det är klart, det löser sig bra också, men hon vann ju på väldigt bra sätt. 12-4, vad kan man dra för slutsatser av det? Ja, det är väldigt snabbt ute i spåren i voltstart, det måste jag ju säga. Hur tycker du att loppet blev för er del? Det var väldigt mycket galopper i det här loppet. Ja, men det var ju väldigt gynnsamt, samtidigt som det kanske inte gick så fort första fem, men det gick som fortare hela tiden. Så det liksom, hon fick jaga ändå för att hänga med. Det var liksom, kändes att det gick väldigt fort hela vägen. Men sen när hon la ut speeden, då blev det väldigt bra. Och det kändes också när du satt tillbaka, eller? Ja, lite ser kanske 500 kvar där. Vi testade lite i fjärde spår, men det gick, bet inte helt perfekt. Men sen när hon fick upp farten, utgången i sista svängen, då kändes det väldigt bra. Du gjorde ju segergest i god tid före mållinjen. Ja, men det var väldigt klart, och sen det var kul att möta publikens jubel också. Det var fullt livat här på stallbacken över sista 100 meterna. Du hör det när du är där ute ändå och är fokuserad. Ja, men nu var jag så nära dem. Så att, det var så långt ut där, eller? Ja, men precis. Nej, men jag hörde att det var ju fullt liv, så att det var härligt. Du, Lars Lindberg. Hur minns du honom? Det är klart han var lite före min tid, men jag kommer ihåg att det var ju en fantastisk kusk när man var liten och växte upp. En förebild såklart. Skulle du fråga säkert någon äldre person som kan mer om hans personlighet, men man har ju bara hört goda ord om Lars. Det är aldrig någon som har sagt något ont ord om han, utan alla minns han väldigt med värme. En gentleman är han ju känd för att ha varit. Ja, men precis. Grattis Magnus, tredje segern. Tack så mycket.
Och då har vi ett gäng, Fredrik Wallin då, med flera. Och vi har de som kommer fram här naturligtvis. Stort grattis på er, och vem har jag bredvid mig? Marie-Louise Stangart heter jag. Ja, var här igår också. Ja, vi var i den här cirkeln igår också. Berätta om, ni är mycket, det är mycket delägare alltså i hästen. Ja, det är vi och Fredrik och Svante. Ja. Vem är Svante? Svante Andersson. Mm. Du, ja, hade ni förväntningar på det här idag eller? Nej, nu var det ju länge sedan hon startade och ja, man kan aldrig vara säker. Hon har inte vunnit när hon har haft uppehåll förut och kommit tillbaka. Men vi hade väl en god känsla allihopa, för vi vet att hon har tränat på bra. Så att det gick jättebra. Det gick efter förväntningarna. Nu blir det en lätt hemresa för er i alla fall till Gävle, eller hur? Ja, verkligen. Stort grattis på er allihop. Tack.